Tjena! Just nu pågår förberedelserna inför Kricks Roadshow. Vi kommer 3, 5 och 11 besöka Malmö, Göteborg och Stockholm så att du i egen person kan ta del av det fantastiska ljudet Kricks produkter producerar. Kricks är en av världens främsta tillverkare av kommersiell bioljud med fantastisk åtgivning. Så se till att boka in ett av datumen för att ta del av en upplevelse utöver det vanliga. Vi tänker såklart på er och vår säkerhet. Så därför har vi delat upp demonstrationerna i slots för att inte vara för många på plats samtidigt. Du bokar enkelt in dig via länken du hittar i anslutning till filmen. Vi ses!